Ja, då var det dags för del 2 i King of Germany-racet. Börjar vi med qualifyingen. Det går ju ut på att man ska köra 2 varv på green och så är det ju bästa tiden som räknas. Och så hamnar man ju i en form av steg då i startordning. Först ut är ju Schmidt. De är ju tyskar. Av världens största depåtent har de. Det är nog fan 20 gånger 15 meter i Stockholm. Såg ni förra avsnittet där? Ja, det var deras tält. Det var team Pacman ute i Wien med från Frankrike. Nu står Claes på startplattan. Här så går grön flagg för honom. Det var lite långt i början, men han ökar ju på sen. Där gör han ett redigt hopp. Om han gillar att ta det lugnt i starten. Liksom all in från början. Nej. Han kör lite taktiskt och ökar successivt. Man får ändå säga att han har byggt en jävligt bra bil. För det verkar ju som att det funkar. Allting funkar ju bra. Den går sällan sönder liksom. Eller det är alla stora grejer. Nej, den går verkligen jättefint. Det här qualifying-varvet då är ju bra mycket kortare än tävlingsvarven sen. Det är i princip nästan bara på crossbanan, så lite ut i skogen här bara. Och varven låg ju alltid från 1.55 till nästan 3 minuter varven på qualifying. Claes han hade som bäst hade han 2.25 va? Vad stod det? 2.25. 2.25 ja. Den här kurvan den blev ju ganska så spännande framåt slutet. Det var ganska nedkört i det. Det var en del bilar som fick riktigt bra fäste där och nästan välte. Det här är målet. Där behöver man satsa lite hårdare. Det var många som fegade där på det sista hoppet. Och en del satsade ju ordentligt så att det blev lite för bra nästan. Ja. Och kamerans största rival är JG. Tyskarna. Jan och Daniel. Bröder. De har för övrigt en egen offroad säljer offroad-grejer. Allt ifrån ARB-grejer till allt. IG de satsar redigt.
farbröderna krånglar sig ur här. 2 gamla gubbar. Men de är jävligt trevliga. Ja, men vi har ju där att göra. Det är ju inget snack. Ja, vi får se lite tider innan Europa här. Så jag flippar din radio eller? Är det så? Ja, det är skitkul. Du vill farbror nu? Du vill farbror nu? De dricker sig väl med här mitt uppe i det. Då blir det inget med. Alltså, inte än. Det kommer ju då... Första var Mendola och XPN. De är från Frankrike båda två. Mendola har ju en riktigt fin IFS-bil. Jim Marsden på tur. Här Giggelpin här. Det är ju ett Mille-chassi där, va? Om inte jag missminner mig. Som, är, Ja. som han har. Ja. Marsden. Yes. Alltså det är mycket med V8-ljud. Det är svårt att visa det på film, men när man är där. Annars är det ju väldigt mycket diesel ute i Europa, men här på Ultra 4-scenen så finns det ändå lite riktiga motorer. Mm. Det gör ju som tur är. Det gjorde han bra. Marsden landade till slut på 1:57 snabbaste tid. Nu ut Crazy Urmans, han chefen. Han har ju en Campbell-bil. Har han ju. Ja, jag säger det. Det är så gott det där. Också riktigt en bil. Ja, fantastiskt. Det är en liknande som hon kör. Bailey Campbell är det väl? Hon har ju en mindre modell än den Kärnan och... Den kan inte få full stor. Är den inte full stor? Nej, Nej. det var en Det one kanske seater är- från början. Som man har byggt om till en two-seater. Just Så det, den är lite så var det trång. kanske. Ja. Och här är ju Demon då. Det är en av Claes konkurrenter med. Polen, det är någon gammal BMW-motor, det är i V8 tror jag det var, och lite sådär. Gick väl ändå skapligt bra, men... Det är ju No Limits bil, nummer 13.
De är också från Polen. Men också från Polen. Också väldigt fin, välbyggd bil. Superproffsigt team. Filmar mycket, fotar mycket. Så det var snyggt. Det här är kul för mig. Det är ett Jimmys chassi är det. Och den motorn låter så jävligt gott. Jag kommer inte ihåg hur många hästar det var i, men den var ju alltså riktigt Det var någon strokad historia. Ja. trimmad. Och det var Fire Ant, Betsema från Nederländerna. Robert och Japp. Det som händer utanför start- och stopptid, det ser vi inte. Så ut som det. Det är far och son. Har det varit. Nu var det inte det denna gången tror jag inte, för det var sonen och en mekaniker. Det är pappan som står där i rött och filmar den. Kommer bli italienare. Kommer inte det? Team 8274. De är från Italien nu. When I photograph our car, your car, here, I have enough time to go to the back. Yeah. Because I find this one quite cool here and also the finish line. Offroad Terror från Belgien. Det var Offroad Armor chassi. Ja. Ja, det här blandar ju perfekt. Nu kommer portugisan. MCP. Miguel. Utan kör en BMW diesel. Och då slutar resultatet. Bernd först. Schmittarna sen. Och Giggelpin 3. Klas han går ut på 3 han också. Ja, var det första starten för den riktiga heaten. Och bilarna skulle ställa upp en halvtimme innan start. Klas var alltid först. Ja. Alla uppställningar. Han var där en halvtimme innan start. Sen kom danskarna och sen kom tyskarna när det var en kvart kvar typ. Och sen kom alla andra när det var 5 minuter kvar start. Ja. Nu är ju de blandade med UTV-erna och trophybilarna. De kör ju alla tre samma bil. Precis, det är bara 4400 bilarna kör själva och sen kör de andra 3 klasserna tillsammans då. Det här är ju inte roligt när man ska komma ut först. När man ska ligga bak i dammet. Du ser knappt bilarna. Hade det inte varit för att det var lyser på dem så... En halvt förvirrad... Vet jag inte. Ja, man inte riktigt hittar det. Man skulle eller... Nej, men det är därför de har de här lamporna bak som blinkar och grejer och sådär. För att man verkligen ska kunna synas. Och det var ju kanske 15-20 grader. Soligt hela helgen. Ja, det var I perfekt. maj.
var lite feg på tutan med i början, Claes. Vi tutar på dem mer som flyttar på sig. Ja, man får lite irriterad på det. Han ligger i vägen. Han liksom ligger och bromsar igen. Så det var äntligen ett move här nu då. Ja, skiter det sig. Hade han bara tutat honom där så... Och här kör han ju fel. Så nu tappar han ju upp alltihopa. Jag är inte säker på att jag ska klara. Alltså, det blir förbannat. Alltså, Ja, blir det skulle förbannat bli riktigt. Kör på dem jävlarna. Du får ju tuta 2 gånger. Trycka till dem 2 gånger. Nu körde han fel här som tur var. Nu kom Claes förbi. Tuta 2 gånger, trycka till dem 2 gånger. Sen får man köra över dem. Ja, det är så. Ja. Det är Ultra 4-reglerna. Eller det går raksträcka och gasa på. Tyvärr. Förutom det trumporna. Fram dit det går ju bra. Och satte vi ju tyvärr inte kameran så man kan se hjularna. Men det kommer på nästa gång. Portugal fixade vi det. Portugal fixade vi det så man ser hjulet, så man ser fjällen i hjärnan. Mycket de Det verkligen här ser ju jobbar liksom. helt odramatiskt ut, om man säger så. Ja. Det är en liten trevlig slinga i skogen och lite så faktiskt. Jag tror att vi alla 3 var ganska så överraskade. Alla 3? Alla 4. Jag fick inte räknas med. Var det du som inte räknas med? Nej. Och här såg vi då att JD, de han kör emot, gick ju i mål där nu. Eller var varmare där nu. Så Claes han ligger en ganska bra bit bakom. Men det är som sagt han kommer igång på slutet. Precis. Claes kör sitt långsammaste varv först och sen ökar han. JD kör ganska ofta sitt snabbaste varv först. Och sen tappar han. Det brukar jämna ut sig ganska bra i slutet. Ja, men det gör det. JDs bil är ju ett TMR-chassi. En välbyggd bil om man säger. För Ultra 4. Claes bil är väl egentligen mer av en rock-crawler. Funkar fantastiskt på 13. Hans chassi är ett Goat-bilt. Och han köpte ju inte Ultra 4-modellen liksom. Den här är ju lite mindre än hans bil. Så den är ju lite mindre, lite smidigare. Mellman är 2, ja. Han har kört om Demon. Ja. Och
Dansken 606 har också kört om Demon. Ja. Jävlar vad han hoppade väl Mellman. Ja, kommer igång. Kommer danskarna, en trophy-klass. Jag tror han sa dansken att man körde på en växel nästan hela tiden. En manuell växlad patron med råksexor eller något. Och påställd. Kör han på samma växel hela tiden? Ja, jag tyckte han sa det. Kommer de stora bilarna. Dags för nästa hit. Tyvärr kan jag tycka att det var ganska korta hit. De var ju en halvtimme. Och de var väl snittade väl på 3 varv eller? 3-4 varv. Jo, det var väl lite synd. Men å andra sidan var ju inte, banan var ju inte så himla lång. Så det kanske var lite tradigt att ligga och köra så många varv. Tyvärr har de ju problem i Tyskland, precis som här i Sverige, och få plats att köra på. Det här var väl lite av en nödlösning också. Att de skulle få till någonting överhuvudtaget. Jag vet inte vad det blir nästa år. De har ju satt datum, sen vet jag inte om chefer har fått någon klarhet i vart det blir någonstans. Nej, han jagade plats liksom. Om de fick komma tillbaka hit till detta stället igen eller om det blir något annat ställe. Men där ska vi försöka vara med. På riktigt försöka. På riktigt försöka.
Så man blir så sugen så det bara kryper kring. Och så ska jag inte få köra. Du får köra. Problemet är att ingen vill köra med dig. Ingen som vill köra med mig. Co-driver med dig. Fy fan. Men det var dåligt. Man frågar Christian, han kan vara med. Problemet med dig och Fille är att ni är så jävla dåligt tävlings... Ni har inga vinnarskallar. Nej, det har vi ju inte. Det är ju helt värdelöst. Du åker hela vägen ner till Tyskland och tävla och så har man inte vinnarskalle. Då kan jag ju tycka att då kan du ju fan kvitta. Men man vill ju inte köra sönder bilen heller hela tiden. Ja, men man fan... Du håller igen lite så att skiten håller liksom. Ja, men man vill ju inte bara ha någon jävla participation trophy för fan. Nej. Ja, det får ni fan tagga till lite i så fall. Vad var det han körde sönder? Färgant. Jag tror att det var fördelningslådan. Och sen körde de nog diffen bak. Om inte jag kommer ihåg helt fel. Här kommer kidsen. De är för söta. Ja, 2 stycken. Inte söta. Det syns ju knappt inte ens i bilen. Det är fantastiskt. Nu börjar hit 3. Och då baseras startordningen på den hur det gick i förra heatet. Så då ligger ju Claes före Diman då. Eftersom han körde om när han körde fel då. Och så jagas han av dansken. Trophybilen. Han var sjukt snabb den trophybilen alltså. Jävlar vad han körde. Han skulle kunna köra 4800 också. Ligger han till och med och jagar ut i Vena lite, Claes.
Se den vita 167. Proco Racing från Ja, den var från Belgien. Belgien. Han får fritt där framför Claes och då tar han ju i det. Det märks ju nu när han har kört några varv så kommer den släppa det. Han är inte riktigt lika långt efter Claes. Nej. Som alla V8-ägare så har han också servopumpsljud. Det hör ju till på något vis. Han är snäll och släpper förbi den Benen, ja. Och det är den gröna där som åkte förbi den sista av dem där är ju Bernt också. Så han kör ju både i UTV och i 4400. Det är ju fullspäckat schema. Kan man säga. Det är ju en liten dieselpuff där, lite svart rök. Jag är ju ingen dieselguy men den låter ju trots allt lite gött. Kommer han ju, The Crazy German. Och här kommer ju pappa Gidi då, i jeepen. Ja, jeepen. Han kör ju i... Vilken var det? Trophy? Nej, det var inte Trophy. Jo, det var Trophy. Vi kan ju kalla honom Klingenberg Senior. När vi inte kommer ihåg vad han heter på riktigt. Men pappa i det är liksom lite klatschigt så det har fastnat. Här då river de diffen bort på Firehand, ett Semars bil. Då får man ju titta lite och sen kryper ju lite i fingrarna så får man ju liksom lite gå och vara trevlig en stund och så får man hjälpa till. Skita ner sig lite. Tycker jag. Men som inte vill skruva något i våra team så Nej, fick ju man hjälpa hittar till. något annat att skruva på. Så räknas ju då det antalet varv som man hinner köra på ett heat som resultatet baseras på. Ja, och kör man lika många varv så är det ju på tiden. Ja. Efter att fredagens heat är färdiga så har vi Marsden på första plats med 21 varv. Sen har vi Petarda nummer 13 på 20 varv. Sen har vi Mandola 18 och Crazy Germans på en fjärde plats med 17 varv. Och i EMC-klasserna, alltså UTV, Legends och Trophy, så har vi Pacman med 19 varv, JD 18 varv och Claes Open Wheel Racing 16 varv.
tror att köra en UTV är nog ett billigt sätt att komma in i och vara med och köra. Börjar jag? Bygga en 4800 bil, alltså det tror jag nog. Det kan man nog nästan köpa 2 UTV för det. Säkert. I alla fall 1,5. Titta, nu använder jag tutan här, Claes. Ja, första gången. Nej, det får inte Som vara vi det har. bra. Där har Dim fått något stopp. Han bråkade rätt mycket med. Det funkar inte alls som man vill. Nej. Och kokar och det var värmeproblem och allt möjligt. Så som man bygger om bilen så ska man också se till att man har ordentligt med kylning på allt. Om man får nödkörning av fläktarna så man har liksom, man kan slå på allting manuellt. Det blir riktigt uppkörd. Hoppsan. Ja, sladd. Och sen kör ju då en trimmad Merca-motor, en diesel med turbo och grejer och annan pump. Så det ligger väl någonstans 400 hästar kanske i den. Men det är ju ganska mycket vrid i den så den orkar ju ändå, även om inte det låter så mycket. Man kan ju gått ihop ett helt gäng och skeppat ner lite UTV:er och skit, Robban och de här. Jag tänker mig att det är en väldigt rolig UTV-bana. På denna banan ja. Ja, absolut. Den är så snabb. Ganska tajt.
tävlingen som gick, va? Och Ja. King of Nations först, va? Ja. Så vi var ju bara med på denna och King of Portugal. Så körde ju Claes, körde ju King of Polen, King of Nations först, och sen var det King of Germany, sen var det King of Polen. Och sen King of Portugal. Och vi var ju med då på German Portugal. Det var egentligen inte planen. Planen var bara att vi skulle vara med i King of German. Men, Och planen var inte att jag skulle köra King of Portugal heller. nej, det hade vi Sen bestämt. blev det som det blev. Vi ska vi inte säga. Claes hade tagit ett vuxet beslut om att han inte skulle köra Portugal. Ända till 2 dagar efter de hade vunnit i King of Polen. Kom han på den briljanta idén att vi kör Portugal också. Han och Christian. Han har ju faktiskt chans att vinna hela mästerskapet. Så det var väl tur att han körde King of Portugal. Ja. Eftersom det gick så bra. Jävla gött. Det är så det bara va? Alla vet det så det bara... Stackars ungarna, han bara får följa med som vanten för backen. Det var kul publikbana det här med ju. Man kunde gå runt mycket och se mycket av banan. Ja, absolut. Und das Ding ist vorne mit dabei. Aaron fliegt jetzt gerade gar nicht, ich glaube, der ist... Är man fram och tittade med. Man ska inspektera vad han gör, tyskarna. Då föregående ägare ska ha varit framaxeln. Så den gick av. Så det gick av mitt i där. Typ där domkraften stod. Och tjockskallen är framme igen där, ja. Just det. Ja, wir können den mal lose machen, da hat er recht. Weil er hing jetzt eben noch dran, nur noch da dran. Ja, dass der verspannt ist. Ja. 19. 19? 2 19er. Teamwork. Ja, så kan man alltså göra. Nein, noch ein bisschen über. Nochmal. Ich muss nicht an dich an. Ah, ich würde sagen, komm, ist gut. Ja, das ist Was jetzt dran? Och det är Daniel är ju till vänster som står på hjulet där och det är han som har JD offroad. Ein bisschen könnte gehen. Zuschweißen. Might be good for the moment. We need to do a clean repair at the workshop. Simba! Inte riktigt av. Det är kul för mig. Lyssna här nu bara. Dass das Ding ein Band abgefahren, aus irgendeinem Grund. Zusammenrechnen, also da und da. Und ich sage ja, wer war jetzt am Ende von der Abfahrt vorne? Mach ich nicht. Das kann ich nicht so schnell machen. Weil Qualifying und Spitze 80 und 3. Das soll man nicht werden lassen. Come on. Come on, up again. Don't let it pass. No. Hit it. Yes. Come on. Fuck me now. Das angekommen, der Engländer. Der Holländer. På ett sema. Han satsar lite. Marsden.
Marston hade problem med fläktarna. Det var någon styr ner till fläktarna som höll på att krångla för honom. Så motorn gick in i limpmode hela tiden. Den kunde väl inte skeppa fullt, verkade det som. Det var lite udda startprocedur de hade här. De bara släppte på. Men ja, det funkar ju där med. Nu bara på igen. Sista hitet. Zwei Brüder und 3 Schwestern. Ja, och ju engelsmannen. Det är en riktigt skön gubbe han sagt där nere. Han är en fantastiskt rolig prata med. Har många historier. Det ligger i dammet hela tiden. Det är för att han kör för sakta. Han har legat längst fram så har han inte behövt dammet. Så det är ju tutat på ut ur en så han får köra om. Ja, har ju Demon kört sönder igen. Här går Klas i mål.
Coachen är nöjd med insatsen. För fan, jag var skitnöjd. Men Claes han är lite reserverad. Han kan inte tro på det riktigt än. Han vill aldrig ta ut någon glädje i förskott innan han sett siffrorna och resultaten. Sen kan han bli glad. Han kan aldrig tycka att det bara är gött. Har gått bra och allting känns. Men han måste veta att det har gått bra på pappret också. Annars kan man inte vara nöjd med sin insats. Men vi håller på att jobba lite på det, KBT-terapi. First place. And in first place we've got Team M&N's teams. Drop louder. Just det, ena teamet hade ju co-driver med sig också. Ja, så jävla söta. All other children present, alle Kinder, die hier sind. Das ist the future of the sport, das ist die Zukunft des Sports. Get yourself What have we done with the Portuguese tonight? In third possession, we've got team number 66, Trophy Team Club. In second possession, team number 811, JD Off-Road Racing. In first possession, our friends from Denmark, team 606. Come on, get a move on. Jävla klättring. Or Robert. It's over there. Next class, we have the UTVs, number 28, the Crazy Germans.
second position, Team Procore Racing, number 167. In first position, number 142, Team Pac-Man. Moving on with the Legends class. In third position, 3-0 Demon Racing. From Sweden, 4822 Open Wheel Racing. Chyba nie poczynają. Żeby wstydu nie było, nie? And in first position, 311 JD Offroad. Jeszcze tą flagę to rozbij! A teraz wszyscy ser kiełbasa. Mamy to. During the knockout. In third position, we have one of our friends from Poland, team number 30, No Limit Racing. Second position, 28 Race Germans.
Winning the knockout, Gigglepin Racing 69. Like all these for you. Moving on to the big guys, 4400 class. In third position, from France, 310 Team XPN. In second position, from Poland, our friends No Limit Racing. Nie będą was bili, co się boicie? And on the first position, 69 Gigglepin Racing. Tack för att ni tittade på filmen. Glöm inte att gilla och följa oss på sociala medier. Glöm inte klicka i prenumerera-knappen på kanalen. Så ses vi nästa gång. Hej då! Tjo tjo!